snön. Ska vi gå i den här tunga snön? Vad gör du? Jag kan hjälpa dig. Göm dig! Varför kan vi gömma oss? Ja, så du. Noel! Vi springer! Noel, vi springer! Och akta dig Linus, mormor kommer. Får man inte ta dig i snön? Nej. Packa i snön. Pax. Jag kastar dig i snön en gång. Så upp i luften. Du kommer inte upp. Oj. Räddade av pappa. Det är bara snö, Linus. Hjälp! Nej, vad hade du? Ja, vad hade du hemma? Är det Bamse? Kalle Anka? Jag hittade Anka någonstans. Det var väl hittat. Ja. Det var vid huset. Hjälp mig, snälla. Jag kan gömma
Hehehehe